Tack fru talman, fru kommissionär. Jag gillar ditt förslag, Andrew Duff. Jag tycker att det här är en stimulerande rapport och en framtids- och visionär rapport. Men som givetvis ganska snart faktiskt kan bli verklighet. Att skapa en transnationell lista skulle understryka den europeiska aspekten av valen. Det skulle ge en välbehövlig vitaminkick till de oftast nu så trötta nationalistiska valrörelserna. Och det är min uppfattning att det skulle stärka demokratin. Och jag delar helt kollegans uppfattning här om Avvik nu. Jag skulle med glädje rösta på Václav Havel. Och jag kan inte förstå att ni är så, de kommer från mindre länder, har så dåligt självförtroende. Poul Nyrup Rasmussen, han leder väl de europeiska socialdemokraterna. Han är från det lille land Danmark. Pat Cox kom från det lille land Irland. Han ledde det här parlamentet. Han hade inte ens ett parti bakom sig. Lite mer självförtroende, mina vänner. Europas väljare är kloka, medvetna människor. Och jag tror att de kan skilja på nationella val och europeiska val. Och de skulle se detta som en möjlighet att få gå och rösta två gånger och få utse också sina europeiska politiker. Som de också kommer kunna se till så att de sköter sitt jobb. De behöver inte bli omvalda nästa gång. Bra, nödvändigt och visionärt. Och till Marita Ulfskog skulle jag säga att visst ska man vara realist. Men ibland behöver man också vara djärv och våga tänka utanför boxen. Jag tyckte du lät tämligen konservativ tyvärr Marita. Tack Andrew.